jobbigt var det inte. Gå hem. Okej, det skulle vara lite... Nere på Rosernas Indre, jag ska inleda presskonferensen här med Tom Paul analysera matchen, varsågod. Ja, det här känns som det är en rätt så typisk AIK-seger den här säsongen. Men det är en väldigt chansfattig match egentligen. Jag tror inte vi har kanske mer än två, max tre riktiga, men det känns att AIK har kanske har inte speciellt mycket mer. Vi har en dålig första 30 minuter i andra halvlek, som där vi inte pressen biter och där vi AIK kliver på oss. Och, man vinner absolut inte oförsynt, det är ganska okej. Vi har vår stora chans i slutminuterna med Frode som rinner igenom. Det är ingen katastrofmatch från vår sida, den är ganska okej. Men vi hade nog hoppats att vi skulle kunna vara lite bättre i över 90 minuter. Okej, Mikael Stare, hur ser det ut matchen? Vi är alltid glada och stolta när vi vinner fotbollsmatcher. Vi vinner matchen idag med 1-0 och vi är starka på Råsunda. Och det känns som att vi får det är alltid bra start på matchen, vi får det trycket som vi vill ha utan att skapa spelat mycket målchanser som Tom är inne på. Jag tycker att våra 30 minuter, inledande 30 minuter av andra halvlek är riktigt bra. Vi kanske är en av våra bättre offensiva minuter det här året. Vi spelar och går, vi tycker att hitta mellanyta på ett bra sätt. Det är många spelare som utmanar och vill ha bollen. Så att, vi gör en bra match idag så att jag vinner väldigt känt. Finns det någon enkel förklaring till att ni har vunnit nu 12 stycken matcher med dubbla mål? Jag tror att vi är väldigt enade i det vi gör och vi jobbar hårt för varandra i botten. Och sen så självklart så måste vi kläda med mer detaljer än bara jobba hårt. Utan vi känns som att vi har en idé hur vi vill spela anfall och försvarsspel. Och, dessutom har vi många skickliga fotbollsspelare. Så att ett bra grundspel helt enkelt. Tack. Vad kände du då på slutet när Pode fick sin chans? Var nära. Ja, det är klart att det är slutsekunder och det känns som att det är en jättefall som dyker upp men ingenstans egentligen. Så att, det är klart att men jag tror faktiskt att bollen ska gått utanför annars. Mycket rädd. Mikael, du spekulerar mycket om att det kan vara Johan Oblos sista match. Dina tankar om det? Normalt i våran värld, jag är duktiga fotbollsspelare egentligen i alla ligor. Det är alltid spekulationer kring bra fotbollsspelare. Vad jag vet så är Ivan har kontrakt tills nästa sommar och våra spelare än så länge. Kan ni vinna guld utan det här? Jag tror att det finns inget lag. Det handlar om runt 25 man har trupp och ska göra tillsammans varje dag i träning. Man spelar matcher 30 gånger per år. Jag tror att det är inget lag faller med en spelare. Där måste man erkänna att alla vet att det finns spelare som är framstående i alla lag. Så att, men det är räknar man med honom nu efter den 31? Jag planerar träningen i morgon klockan 10 och då tror jag att han finns med. Samtidigt så tycker jag idag att jag tycker att många gör en bra. Jag tycker att Domi gör sin bästa insats i AIK den här vändan och jag tycker att han visar att han är en av landets bästa centrala mittfältare och Tiss inte så klokan heller och Flav gör en bra match också så att det finns hopp. Inga fler frågor? Nej. Välkomna.